Tack för det. Ja då, ja då. Jag tycker att vår första halvlek, vi hade respekt för Hammarby när vi kom ner hit och vi skulle vara lite försiktiga. Och Hammarby var väl lite bollförande lag i första halvlek, men vi spelade taktiskt klokt tyckte jag. Sen får de en, tycker jag, en ganska billig straff och vi tycker att vi skulle ha straff. Och det är klart att är man på Söderstaden så får man en emot sig istället för att man får någonting med sig. Så att, vi känner väl så lite besvikna att vi låg under med 1-0 efter första halvlek. Inte för att vi skapar jättemycket chanser, men vi hade i alla fall en straffsituation vi också som vi kanske borde ha fått straff för, likväl som Hammarby fick på sin. Vi gjorde några justeringar i halvlek där vi sa att vi måste upp på deras två centrala fältare, ligga lite tajtare och sen få mer lager lite snabbare upp. Det tog lite lång tid så vi fick inte lager lika kompakta i första som vi fick i andra, och vi vann mer andra bollar och fick lite mer tryck på Bayern. Och ja, tittar man lite på om man är i statistikbilden, kollar statistik här, så har vi 8 skott på mål och de har ju 4, så att jag tycker med våran andra halvlek att vi vinner rättvist. Jag tycker vi gör en bra andra halvlek, är stabila, och det är klart att Hammarby har väl någon halvchans här och matar in och trycker på, men vi varit bättre i andra halvlek och vi låg bättre på plan, och framförallt i vårt anfallsspel fick vi kortare avstånd mellan lagdelarna, vilket gjorde att vi fick en bättre passningsspel i andra. Så att det kändes jättebra för våran del. Tack. Första halvlek tycker jag känns som att vi har ganska bra kontroll på. Vi har mycket boll. Det enda som man skulle kunna önska är kanske att vi inte ska bjuda, eller att vi ska kunna skapa lite fler heta chanser. Det är väl det som går att önska där. Men bra kontroll på den och vi går in med 1-0 och allting känns bra. Sen tycker jag andra halvlek är en ganska jämn tillställning. Det är små marginaler som avgör. Vi blir lite ofokuserade. Dels är vi lite långsamma i den defensiva omställningen och sen tappar vi boll på mittplan och så står det 1-1. Så vi blir hårt straffade. Andra målet känns som det är offside. Har inte sett några tv-bilder i detalj, men det känns som det är offside. Sen försöker vi, och vi försöker forcera på slutet, och vi får, precis som Sören är inne på, lite halvchanser. Små marginaler även där, att vi får någon riktigt ordentlig. Sammanfattningsvis en enorm besvikelse. Vi gick för 3 poäng och vi hade våra lägen och vi ledde med 1-0. Men tappar. 3-1 mål är inte så mycket att säga om, då forcerar vi fram. Roger, är det bara mental grej att ni har svårt att hålla igång mer? Nej, inte bara, det ska vi inte säga. Men utan tvekan så är det delvis, eller i alla fall en stor andel, så handlar det om mental. Att våga tro på det, att våga tro på det vi ska göra. Och första halvlek kändes det som att då hade vi en helt annan tro. Och i andra så blev vi lite rädda om vår ledning. Och, ja, där tappar vi mycket. Hur ser du på situationen? Man säger att det brukar bli väldigt många poäng kvar att spela. Men det är inte så roligt att spela poäng kvar att spela. Det är fortfarande så handlar det om nästa match. Vi har BP hemma på söndag och det är det som vi fokuserar på. Men självklart så är vi medvetna om situationen. Det är jobbigt, så är det. Men det är bara att jobba vidare. Vad hände med Johannes Hopp? Han fick en smäll på höften och där fann jag av. Allvarligt, vet du någonting om det? Nej, jag vet inte. Ja, då tackar vi för idag. Tack. Samma.